Dags att sammanfatta våra solceller 2024. Hur har produktionen sett ut? Blev det bra 2024 om man tittar till hela året? Och hur ser det ut med ekonomin? Har de betalat av sig än? Vi funderade ju på det i förra filmen när det hade gått ett halvt år av 2024. Så alla dessa siffror ska vi dyka ner i i den här filmen. När vi installerade våra solceller 2016, alltså för åtta och ett halvt år sedan, då fick vi en prognos av leverantören. Och den brukar vi ju ha med i de här filmerna, så att vi har lite att jämföra med. Om det var sant, det vi fick då. Eller en sanning är ju aldrig en prognos, men om det i alla fall blir ungefär som vi hade tänkt oss. Så den prognosen kommer du se som en grön bakgrund i de här olika graferna som jag kommer visa idag. Den här prognosen tar hänsyn till var vi bor. och Det är i det innersta av Halland, i ett väldigt regnigt område. Vi har mest nederbörd i hela Sverige faktiskt. och Vi har ett ganska så flakt eh, tak på en ekonomibyggnad som solcellerna ligger på. Och det ska ju också den här prognosen ta hänsyn till. Och när det gäller ekonomin senare i filmen så är det också väsentligt att veta att vi bor i elområde 4. Den totala produktionen som prognosen sa att vi borde få per år om man ser till ett snitt över 20 år, så var det 12,2 megawattimmar. Och då har vi en anläggning som är på 13,5 kilowatt i toppeffekt ungefär. Det medlet som vi har fått hittills, om vi ser till alla hela år som vi har haft vår solcellsanläggning, det är 12,03 megawattimmar. Alltså från 2017 fram till 2023. Årets produktion det blev betydligt lägre. Vi landade på 11,37 megawattimmar. Och tittar vi på kurvan som vi har varje enskild månad, så ser ni den här som en röd graf. Och då kan ni se att vi hade några månader som var bra. Det var mars, och det var maj och september. Och dessa månader var också vår känsla av att vi hade trevligt väder. Det var mycket sol. Men resten av månaderna så har det känts ganska grått och trist. Och vi kan se att vi hade ordentligt dåliga månader i april, juni och juli. Och det är ju månader som i vanliga fall ska ge ganska bra för solcellerna. Jämför vi med 2023 så har vi ganska så stor skillnad i kurvorna. Och det visar ju också att det är svårt att bara titta på ett år när det gäller solceller. Man behöver titta på ett medel över många år. För vi har väldigt skiftande väder år till år. Tittar man däremot på vad de ger totalt sett under ett år, så skiljer det inte lika mycket som om man tittar månad för månad. Man kan se här att det skiljer kanske en megawattimme eller så mellan de olika enskilda åren på vår anläggning. Men här finns en graf också där man kan se varje enskilt år månad för månad. Och då kan man se att det, det skiljer rejält då varje månad. Det här elen som har producerats i år, den har vi ju dels använt själva och dels har överskottet sålts ut på nätet. Och I år så har vi inte haft någon vidare strategi om vi ska använda så mycket som möjligt själva eller sälja det ut på nätet. Utan det har blivit lite som det har blivit. Och Så här ser det ut månad för månad. Där Den gröna delen är vad vi har sålt och den röda delen vad vi har använt själva. När vi kör vårt bandsågverk då är det en fördel att göra det när solen skiner. För då kan vi maxa och använda mer el än vad vår huvudsäkring på gården egentligen ger. Eftersom elen används inom gården. Så det kan spela lite roll i, de här, i den här grafen när vi har sågat mycket och när vi inte har sågat så mycket. Sett över hela året så sålde vi 3531 kWh och vi använde själva 7838 kWh. Och totalt landar ju det då på 11 369 kilowattimmar som vi har producerat över hela året. Vad har då denna produktionen gett i intäkter under 2024? Om vi tittar på de olika delarna som vi får pengar för, så har vi den sålda solelen. Där får vi pengar ifrån vårt nätbolag som är GodEl, dit vi säljer vår el. Sen får vi även en liten nätnytta ifrån vårt nätbolag som är Eon. och Utöver det så får vi en 60-öring ifrån staten tillbaka i deklarationen. Den här 60-öringen är ju till för att kompensera för att vi säljer en del el och köper el samtidigt. Nu får vi väl se om den här 60-öringen försvinner. Och gör den det, då blir det ju mer intressant att använda mer el själva och inte sälja den. Men det behöver vi inte ta hänsyn till än så länge. Och om vi tittar på vad vi tjänar på att använda vår el själva jämfört med om vi skulle köpa all el. Då har vi också en hel del poster som vi får ta hänsyn till. Den fasta avgiften den tar vi inte med, för vi kommer betala fast avgift i vilket fall. Så här är det de rörliga delarna. Och då har vi dels den rörliga delen ifrån GodEl i vårt fall, elhandelsbolaget. Vi har den rörliga nätavgiften ifrån Eon i vårt fall. Och vi har skatten som också är per kilowattimme. Eftersom vår anläggning ägs av vår enskilda firma när vi satte upp den 2016 så valde vi att sätta den på en ekonomibyggnad. Och så som reglerna såg ut då så hade vi inget annat val än att hela anläggningen hamnade på vår enskilda firma. Och det gjorde att vi fick dra av momsen när vi satte upp anläggningen. Men det gör också att vi sparar ingen moms när vi använder elen själva. För antingen så använder vi den i firman och då skulle vi inte betalat någon moms i vilket fall eller så använder vi den privat och då måste vi lägga på momsen när vi räknar ut vad vi köper av oss själva, så att säga. Så i de här siffrorna, när det gäller vad vi sparar, då är det inte någon moms. Har du en elanläggning som du har privat, då sparar du ju lite extra mycket på att använda elen själv. Även när det gäller ekonomin så har vi sett till hela året, månad för månad, vad vi har använt själva och vad vi har sålt. Och den gröna delen känner ni igen. Det är alltså vad vi har sålt. Så det är intäkterna månad för månad på den sålda elen. Och den röda delen är vad vi har sparat på att använda elen själva. Det är väl inte något direkt som sticker ut. Det man kan se är att om man lägger in eh, produktionen staplar jämte intäkterna staplar månad för månad, så kan man se att det skiljer lite. Eh, till exempel så var ju maj månad den överlägset bästa i produktion, medan det är juni månad som vi får mest intäkter för. Och det beror ju helt enkelt på att elpriset var bättre i juni månad eh, än vad det var i maj månad. Tittar vi på elpriset över hela året så ser det ut så här. Och där ser ni också då den gröna linjen är alltså elpriset på när vi säljer och den röda linjen är elpriset när vi köper in el. Under sommarhalvåret så skilde det ju så att det var för, mer fördelaktigt att använda solelen själva istället för att sälja den. Men tittar vi på elpriset över alla de åren som vi har haft solcellerna så sticker egentligen inte det här året ut så mycket. Det var lite mer stabilt de första åren som vi hade solcellerna. Men det är inte något anmärkningsvärt det året som har gått. Tittar vi på intäkterna över hela perioden som vi har haft solcellerna så är det ju 2022 som sticker ut när det var jättehöga elpriser. Annars är det inte jättestor skillnad de olika åren. Det ni kan se i den här stapeln är att vi de första åren så fick vi in pengar på elcertifikat. Men det får vi inte längre. Vi kan också se att vi har lägre intäkter i år än vad vi hade förra året. Och det återstår att se hur det blir 2025. För när jag säger i år i den här filmen så pratar jag ju om 2024. Totalt i år så har vi sålt solel för 3576 vi har sparat på den använda solelen 9681 och totalt så landade på 13 257 kronor. Och då i alla fall jag är lite nyfiken. Räckte de här pengarna för att anläggningen skulle bli betald under det här året 2024? Tittar vi på det så är svaret nej. Vi har ungefär 1600 kronor kvar till att ha fått in lika mycket pengar som vi la ut på anläggningen i maj 2016. Men om vi då sträcker oss fram till maj 2025, då kan jag vara hyfsat säker på att säga att då kommer den vara betald. Så det kommer väl landa på knappt nio år. Nu är ju detta bara räknat på vad vi har fått in och sparat jämfört med vad vi la ut och inte räknat med någon ränta under de här åren. Utan det är räknat som att vi skulle ha köpt någonting annat och förbättrat på gården som vi egentligen inte skulle spara några pengar på. Om vi istället lägger på en ränta på 5 alltså som att vi skulle ha lånat till en fast ränta på 5 under hela perioden, då får vi en annan kurva. Vi har fortfarande drygt 40 000 att betala av. Och vi borde då kunna hamna på ungefär 12 års avbetalningstid. Och 12 år är faktiskt vad vi räknade med när vi köpte anläggningen. Och vad prognosen då sa att vi borde kunna ha avbetalt anläggningen på. Men då räknade vi inte med någon ränta. För vi, vi såg det inte som en ekonomisk investering när vi köpte den. Så det ser ju för vår del ut som att vi ska uppnå vårt mål med, med råge då. Med tanke på att det blir det även om man räknar med räntan. Nu är ju den verkliga räntan, den har ju varit betydligt lägre under den större delen av perioden. Men sen har den ju varit högre på slutet. Dock inte upp till 5% har inte vi haft i alla fall. Och är du nyfiken på hur det såg ut under 2023 så har vi ju givetvis en film där det året sammanfattas. Så den kan du ta och titta på nu innan du går ut i det förhoppningsvis soliga vädret.